3257 eller 3260 ser ni den här funktionen då. Y är lika med 2x upphöjt till 3 är därmed 3x upphöjt till 2. Subtraherar med 12x plus 8. Vi ska välja att titta på A. Så A där. Vi skulle lösa y prim är lika med 0. Så vi måste säga y prim först. Så har vi 6x upphöjt till 2 är därmed 6x subtraherar med 12. Skulle ta den är lika med 0. Är lika med 0. Så om vi dividerar båda led med 6. Så får vi x upphöjt till 2. Är därmed x subtraherar med 2 är lika med 0. Om jag ska faktorisera den här så jag skulle behöva 2 och negativ 1. Det vill säga den som jag förväntar nu är x är lika med negativ 2. Och sen x är lika med 1. Ska vi se. Men vi gör det med PQ-formell. X är lika med negativ 1/2. P är 1. Så har vi plus minus. Så har vi 1/2. I kvadrat subtraherar med negativ 2. Och då har vi negativ 1/2. Eller 0,5 om ni vill. Plus minus. Har vi en fjärdedel plus 2. Vi förlänger det med 4. 4 så har vi. Jag skriver 0,5 där. Plus minus. Då har vi 9 då. Då har vi. Roten är 9 är 3. Roten är 4 är 2. Så har vi. X är negativ 0,5. Plus minus. 1,5. Så om vi har 0,5, negativ 0,5, så tar jag med 1,5 så får vi negativ 2. Där är det. Negativ 0,5 är där med 1,5 så får vi 1. Okej, har vi b nu då? Så har vi bestäm ibis. Så har vi ibis är lika med. Här är i-prim, så vi fortsätter där. Så har vi 12x. Är där med 6. Sen vi skulle räkna i bis negativ 2 är lika med 12 multiplicerar med negativ 2 är där med 6. Det är 18 större än 0. Nej. Förlåt. Vilken klant igen. Negativ 18 ska det vara. Negativ 24 plus 6, ja, negativ 18. Det är mindre än 0. Så har vi i prim 1, i bis 1, är lika med 12 multiplicerat med 1, är där med 6. Det är 18 också, men det är större än 0. Så om vi svarar på C-frågan då. Maximi punkt. När det är mindre än 0. Så har vi mindre än 0. Från positiv till negativ. Okej. Så har vi negativ 2 och vi tittar sen. Och minimi. Punkt. Så har vi 1 och sen vi tittar sen också. Okej. Så i av negativ 2. Vi tittar på i nu, så har vi 2 multiplicerat med negativ 2 upphöjt till 3. Är därmed 3 multiplicerat med negativ 2 upphöjt till 2. Subtraherar med 12 multiplicerat med negativ 2. Är därmed 8. Det här är 8, negativ 8, negativ 16. Positiv 4 plus 12. Och sen plus 24. Och där har vi 8. Så vad får vi nu då? 36 minus 20. Det är 28. Så maximumpunkt är 28. Negativ 2 är 28. Och i av 1 är 2 multiplicerat med 1 upphöjt till 3. Och där har vi 3 multiplicerat med 1 upphöjt till 2. Så där har vi 12 multiplicerat med 1. Och där har vi 8.
Så är det 2 plus 3 minus 12 plus 8. Vad blir det? 13. Det blir 1. Det blir 1. Vi ska testa det med vår graf. Jag ska vara förberedd. Okej, jag har förberett för er. Så kom ihåg nu då. Maximipunkt är negativ 2, 28. Och minimipunkt är 1 och 1. Ska vi titta. Här är det. Draw. Här ser det ut så. Som vi har. Vi kan zooma in lite det också. Så det är lättare att se. Så har vi G-sold, F5, sen max, F2, så har vi negativ 2, 28, och sen detsamma, F5 igen, och sen F3 den här gången, minimi, vi ska leta efter. Så har vi 1 och 1, det har vi fått där också. Så har vi svarat, skissa, det får ni göra själva.